Jag tänkte ringa och tacka för blommorna bara. Nej, jag trodde du hade köpt med tanke på att jag fyllde. Men vi gör någonting sen då. Vi är fem. Ja, okej. Ja. Ja, men vi syns sen. Ja, tja. Hej. Hej. Jag tänkte bara höra med dig om du vill hjälpa mig för att min TV är trasig. Jag skulle precis iväg och... Men ja, visst. Ja, där är... Här är TV:n. Mm. Nej, de är inte klara än. Ja, det är Jens. Nu? Ja, okej. Okay, jag skyndar mig. Ja, hej. Nej. Toaletten är där. Jag må han leva, jag må han leva, jag må han leva ut i år. Vi ska leva, vi ska hundra det år. Fuck it. Må han leva, jag må han leva det år. Ja, det blir bra. Kom nu. Oj. Ja, du kan sätta dig. Det här är din stol. Lite kaffe där. Kom med här. Ja. Sockerbitar. Tack. Som blir lite festligt. Fina färger. Nej, det är tufft. Du vet vad det är för dag idag? Ja, jag fyller år. Ja, jo, det är såklart. Men förutom det. Nej, det kan jag säga då. Det är 5 år sedan som du flyttade in här. Idag, just idag. Så att jag har gjort en litet... Det är inget speciellt, det är bara... Eller ja, du, varsågod. Ja, tack. Det är helt sjukt. Ja, alltså det är jättefint. Ja, tack. Var det du som fixade min kran som droppade? Det var ju bara att vrida till den här lilla skruven precis under. Oj, vänta. Förlåt. Ja, det är Jens. Ja, tja. Ja, nej, jag har inte glömt av. Jag är på väg. Det var min kompis Johan. Johan, ja just det. Johan, det är din bästa kompis, ja. Ja. Mm. Ja, vill du följa med? Nej, jag är det mycket folk då, eller? Så. Nej, jag vet inte. Några stycken kanske. Jag tycker om att vara hemma och så. Göra mina saker här hemma. Okej. Okay. Tack. Vi ses. Ja.